Hej, nu ska jag visa er hur jag gör denna underbara sockan, babysockan, som man börjar vid tårna. Det blir så här fint vid tårna. Sen har jag stickat av och jag rätar på ovansidan, ribb. Den här har jag bara stickat nitt. Och gjort en liten häl. Inga hål. Sen har jag fortsatt med mönstret här uppe, ribb, pöl, aviga, räta, aviga och resår igen då. Och så har man ska ta väldigt löst. Så den ser liten ut, men du får plats med ganska tjock liten fot här. Då använder jag garnet raggsocksgarn. Och jag har en circular knitting här och den är knitting needle och det är nummer 4,5. Millimeter. Då lägger man upp en ögla på rundstickan, på den ena. Nu börjar. Sen sätter du ihop de här två. Och den här lilla sockan har jag börjat med 6 maskor. Då gör man så här. 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Så vänder vi dem. Nu drar man ut den nedersta stickan. Lämnar en ögla. Stickar räta maskor. Nu 6 stycken maskestickare och då kan du släppa den där du har öglan. Sen drar vi in den andra stickan. Och drar ut den. Då stickar vi andra hållet. Får hålla i garnen lite så de inte springer iväg för dig. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag har gjort ett varv. Nu ska vi börja öka. Då stickar man en och när du ökar så gör du bara så här, ett omslag. Sen stickar du 4 stycken, 2, 3, 4, ett omslag igen, stickar du en. Då gör nästa sida. Öka. Och öka. Så, nu har gjort ett ökningsvarv. Nu ska vi sticka den ökade maskan. Och då gör du det i bakre loopen, i bakre maskbågen.
minska längden på foten. Nu har jag 14 maskor på varje sticka. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Och 14 på den. Så här ser det ut. Där tårna är. Visst blir det bra. Nu börjar vi med mönstret. Och då har vi på ovansidan en avig och en rätt. Resor, rib, knit one, purl one. Är 5 centimeter. Nu är det stickat 2,5 inch. Och i centimeter är det 6 och lite till, 6,5. Så då stickar vi alla utom den sista. Så vänder vi. Lyfter den första där. Avvikt, sen stickar vi avviga. Spara den sista och vänder. Lyfter den första. Nu sparar vi de två sista. Fortsätt så tills du har sparat 4 stycken på varje sida. Nu är det 4 lämnade maskor där. Och 1, 2, 3, 4. Så nu ska vi börja plocka upp maskorna igen. Då lyfter vi den första där. Och då gör vi så att vi stickar ihop. Här är ju 2, 4 och ser den sista maskan där som var här uppe. Tar vi de två och stickar ihop. Och då måste vi öka en också. Och då plockar du upp en här under den här maskan. Så stickar du den. Nu kommer du hit, där är det 4 och så är det en kvar. Då stickar du ihop dem. Och plockar upp en ny. Det är för att du ska slippa få hål här på sidan. Nu har jag kommit till den sista. Då stickar du ihop de här två. Och nu är det viktigt att du kommer ihåg även här att ta upp en ny. Så att maskantalet stämmer.
Och här tar vi upp den sista. Eller stickar ihop den sista. Och tar upp en ny. Så. Då har vi 14. Igen. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Nu fortsätter vi att sticka runt. På baksidan stickar vi räta maskor. Och på framsidan gör vi ribb, resårstickning. Fortsätter vi med ribbstickningen. En rät och en avvik. Vi ser hur många varv vi gör detta. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, i åtta varv gör vi det. Nu har jag gjort tre aviga varv, tre räta, tre aviga och 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 varv resårstickning. Och nu är det dags att maska av. Då kastar du av i resår. Du stickar resår och maskar av. Kast av först. Du kan få i en liten fot där sen. Nu är alla avmaskade. Klipper du av tråden. Så blir det ju ett litet sånt där gap här. Jag ska visa dig hur du kan göra det så att det inte blir så tydligt. Här har jag satt på en nål. Och här är den sista maskan och där är den första. Då tar du under de här maskbågarna. Så tar du tillbaka den där. Gör du det en gång till. Blev det bra? Ser att jag har lagt in en annan färg här. Det är grått.